inte till ljuset bättre än så här. Jag fattar ingenting. Ja, jag behöver ju inte bekymra mig för gult ljus i alla fall. Men hej hej i alla fall. Tänkte köra en liten vlogg idag. Eller det var planen. Men jag tänker att vi kör på den. Men det är så här att Winnie har varit lite febrig. För att igår så tog hon sitt 3 månaders vaccin. Och ja, sen så var hon lite gnällig och jätteglad till och från och sådär. Men sen framåt kvällen så blev hon lite febrig. Och sen på natten så blev det lite värre. Och så hon fick ta en Alvedon. Och nu dagen efter vaccinet så är hon jättetrött och sover väldigt mycket och sådär. Men hon är inte lika ledsen. Så jag hoppas i alla fall att hon inte blir ledsen igen. För att det var 2 gånger igår det knappt gick att trösta henne. Och så är hon aldrig liksom. Hon är väldigt glad. Hon är nästan aldrig ledsen. Så det är väldigt jobbigt då när ens barn är ledset. Så nu ligger hon och sover. Ja, egentligen tänkte jag ta och visa det här tillsammans med Winnie då. Men jag vet inte om det går för att hon inte mår så bra. Vi kan göra det sen ifall att hon mår bättre. Annars kommer jag lägga in bild på min Instagram. Eller vad stör jag? Jag berättar ju inte ens. Här kommer ett litet samarbete tillsammans med Herobility. Så jag har fått också en sponsrad rabattkod som är LinaFina15. Och då får ni 15% rabatt på sidan. Gäller på allt förutom helt nya lanseringar. Så att jag länkar här under så kan ni klicka in och köpa något om ni vill. Och jag tror att koden gäller till 18 februari. Jag är inte helt säker, men ni kan fortsätta testa använda den efter det om ni vill. Men det vi har fått hem i alla fall är... Och det här hade jag lika gärna kunnat köpa liksom. Alltså varför är det så blockljus? Jag förstår inte. Är det vädret eller? Det är så jättesnörigt och vitt. Ja. Jag hade som sagt lika gärna kunnat köpa det här. För att jag har handlat därifrån förut. Jag kan faktiskt visa det först. Och jag har ju även samarbetat med Herobility på min Instagram tidigare. Men... jag ska visa vad jag ändå så här har köpt för mina egna pengar eller vad man ska säga så. Så att ja, jag visar upp det även att det här är ett lite sponsrat inslag. Men just vissa grejer har jag köpt själv. Jag kommer inte visa allt som jag har köpt själv utan favoriterna. Så här är en nappflaska. Och som vissa vet kanske som följer den här kanalen är ju att Winnie föddes med gomspalt. Så det är inte... alltså hon har så här specialnappflaskor och har testat lite olika och så. Men vi har även börjat testa lite såna här vanliga nappflaskor nu. Och det funkar faktiskt ibland med en, vad ska man säga, ett större hål. Så är det någon här som kollar som har barn med gomspalt kan ni ju prova detta. Så det här är ju storlek large. Och jag tror det är för barn som är lite äldre eller sådär. Men Winnie är ju nu 3 månader. Men alltså de här är ju så fina. Det är glas här under. De har ju dubbla antikoliksystem. Och ja. Vill ni ha mer information kan ni gå in och läsa. Den här har jag köpt själv. Och sen något annat som vi gillar är de här. Winnie kan ju inte heller hålla napp jättebra. När hon har sin gomspalt. Men de här funkar faktiskt ganska bra för att. Som ni ser så är det som lite sådär och sen går det in här. Så det blir som att den plopp, alltså sätter sig fast lite mer i munnen, i alla fall på Winnie. Så det kanske är ett tips för andra barn som har svårt att ta napp och så att prova de här. Men de här har vi i alla fall alltid i vagnen för Winnie är så här väldigt snuttig av sig. Och i perioder, inte alltid men... ibland vill hon ha en napp hela tiden, ibland inte alls. Men den här är väldigt, väldigt bra att ha i vagnen eller i bilen eller sådär. För som ni ser har den som ett skydd här. Och det har ju typ inga andra nappar, inte vad jag har hittat i alla fall. Så man kan sätta på så här. För annars kan man inte lägga ifrån sig nappen bara så här. Då behöver man ha en påse eller någonting, annars blir ju den luddig och skitig och allt möjligt. Men det här är ju jättebra. Man kan även så här sterilisera här i och så. Så
Ja, det här är något som vi använder och tillhör egentligen den här sponsrade halen då, men jag vill ändå bara visa att vi gillar det här på riktigt, inte bara så här ett reklaminlägg eller sådär. Men det här fick jag då hem idag faktiskt av Hobility. Så det är ju två till såna här flaskor. Alltså de är ju så, så snygga alltså. Jag har inte hunnit testa de här jättemycket än. Det var därför det hade varit kul om Winnie hade kunnat prova de här i den här videon. Men vi får se om hon mår dåligt eller inte. Annars kan jag prova de här med henne i någon annan video. Och är det så att hon inte kan använda dem jättebra, så kan hon ju alltid använda dem sen när hon har opererat sin gom. Så att då, i så fall får vi spara dem. Men som sagt, det funkar ibland. Det är nog bara att hon är så liten och ska fatta att det här är en annan flaska och lite sådär. Men det har faktiskt förvånat mig att hon har klarat av att äta ur vanliga flaskor som inte är special. Och här har vi en till. En sån här har vi faktiskt två till av i två olika storlekar. Det här är mellanstorleken tror jag. Vi har också den största och den minsta. Så därför kände vi att vi vill ha mellanstorleken också. Jag ska visa er varför de här är så himla bra. Det är deras vanliga nappflaska så här. Och den har samma pip som den andra flaskan visade upp. Och här i har den ett sånt här lock. Eller lock? Nät. Eller vad man ska säga. Så att blandar man välling eller ersättning eller något, så kan man så här skaka och det blir inte klumpar. Vilket är hur bra som helst. Och så får man även med här en burk. Den här kan man även stapla på andra såna här burkar om man har fler. För det har jag testat, för jag har som sagt de här sen innan. Så alltså de här är ju hur bra som helst. Så att här kan man ju bara lägga sitt pulver om man vill blanda ersättning eller välling. När man är iväg till exempel. Eller så kan man ha lite frukt här sen när hon börjar äta det eller sådär. Så att ja, de här gillar vi jättemycket. Så det var det jag hade fått hem. Så nu fortsätter vi väl vloggen, så får vi se om jag kan testa de här. Annars kan jag göra det som sagt säkert i en annan video. Eller om ni vill kolla på min Instagram. För jag har lagt upp lite annat med Herobility där genom åren, tänkte jag säga nej. Men sen ett tag tillbaka. Ska vi gå och kolla till Winnie lite kanske. Sova med sin favoriträv där. Jaså? Nu blev det vanlig färg. Alltså jag blir galen. Nu filmar jag inte på filmningsinställningen eller vad man ska säga. Jag fattar inte vad jag, om jag har kommit emot någonting eller om det är konstigt väder för den inställningen. Och nu filmar jag på filmning. Det här ser ju inte alls bra ut. Jag fattar ingenting. Hjälp. Åh, så nu äntligen hittade jag. Jag har suttit och klickat hur länge som helst. Jag hade råkat klicka i att jag filmade i ljus av en glödlampa typ eller något sånt där. Va? Alltså förlåt att början av videon blev så ful. Men vissa är ju typ allergiska mot gula ljus, så för er blev det ju skitbra. Alltså, the struggle när man har en relativt ny kamera och man inte vet inställningarna. För att jag har inte orkat läsa instruktionerna som vanligt. Men i alla fall, jag har ganska ont i huvudet för att jag har varit vaken största delen av natten. För Winnie har inte mått så bra och sa han har andats, sa han har andats, sa han har andats, sa han har andats mer djupt än vanligt. Alltså så här. Dock verkar inte hon störas själv av det, men jag blev ju nervös. Och sådär, så att jag har inte kunnat sova för jag har velat hålla koll på henne och hålla koll på hennes tempo och sånt där. Så att jag har ont i huvudet, så jag måste ta någon tablett jag med. Så jag sitter lite här nu och vakar över Winnie.
Hon känner sig säkert lite sjuk eller något. Men det var ju tydligen vanligt när man tog sådana här vaccin då. Men det som är bra i alla fall är att vi har som ett larm på henne. Det är ett andningslarm, men man kan kolla fler saker. Alltså det här är inte sponsrat eller så. Men som ni ser här, man kan kolla hur hon andas. Vad hon har för grad, dock stämmer inte graden riktigt. För att det är graden utanpå kroppen där larmet sitter. Och sen vad hon ligger i för position och hur hon sover. Så det är som sagt inte sponsrat eller så, men det är ganska bra för att man kan kolla till exempel vad den där temperaturen, alltså jämföra den med att ta en vanlig temp. Och så kan man sätta till exempel att det ska larmas till mobilen om hon får en över en viss grad. Så jag har tagit nu att det ska larma om hon har över, alltså när det är att om hon börjar få över 38 graders feber. Oj, nu vaknar hon lite nästan. Och det är, jag vet inte om det var för att jag pratade. För att hon brukar annars bli så här lugn av att jag sitter och pratar. Eller så hon vaknar inte av att jag sitter och pratar. Men kommer det ett annat ljud så brukar hon vakna av det. Men inte av att jag sitter och pratar. Men alltså, i alla fall så är den här väldigt bra. För att nu sover hon ju på... Ja, det står att hon sover på ryggen. Hon sover ju typ på sidan. Jag har väl klickat lite fel vart larmet sitter. Men det är också väldigt bra eftersom att hon rekommenderas att sova på sidan. Jag kanske har fått kommentarer om det i någon av mina videor. Jag vet inte, för det är alltid så här experter som vet hur man ska uppfostra andras barn och så. Men hon ska alltså inte sova på rygg. Ja, så hon sover på sidan. Så att det är ingen som behöver kommentera någonting om det. Jag kanske har förklarat det varför. Eller i varför. Nu pratar jag fortare. Eller jag tänker fortare än vad jag pratar kanske. Men jag kanske har berättat. Eller vi kanske har berättat det i videon där vi berättar att hon föddes med gomspalt. Vi hade faktiskt inte ett sånt här först. Även att jag hade tänkt på det. Men sen köpte vi ett sånt här för att. Annars skulle jag inte prata om det så här jättemycket i den här videon. Men. Eller hur ska jag förklara det här? Jag försöker förklara hur snabbt jag kan. Ni som vill veta mer kan kolla på videon där vi berättar om gomspalten. Men de misstänkte ju att Winnie föddes med gomspalt för att han hade legat i magen så här. Och då hade hakan tryckt in och det inte hade kunnat bildas färdigt och sådär. Och det kallas också för Pierre Robin's sekvens. Men det brukar komma med mycket andningsproblem och sånt här. För bebisarna. Dock har hon inte visat så mycket andningsproblem eller så. Utan hon är bara så här lite slemmig gurglig så. Ibland. Men annars så har faktiskt hon inte haft andningsproblem. Vilket är ändå väldigt vanligt att de har. Alltså tack och lov att hon inte har det. Men samtidigt blir man så här ändå lite rädd att hon ska ha en tendens till att. Alltså för att. Många som har Pierre Robin's sekvens får ju jättemånga andningsuppehåll. Och vad vi vet så har ju Winnie inte haft några andningsuppehåll. Men man är ändå då lite orolig över det. Hon fick ju dock inte diagnosen Pierre Robin's sekvens. Eftersom att de tyckte ju inte att hon hade de symptomen. Och det här kan ju också växa. Pierre Robin's sekvens kan växa bort också. Så... Därför fick hon inte den diagnosen för att hon inte hade de problemen. Men man blir ändå då lite rädd att hon ska ha en tendens till att det ska hända. Och det är därför hon inte ska ligga på rygg då. Eftersom att då kan hon sätta tungan i halsen. Då har hon inte direkt gjort det. Men det har låtit några gånger som hon har varit på väg. Så därför har vi henne inte på rygg för att det är ju jätteläskigt liksom. Men därför tyckte jag att det var skönt att ha ett sånt här larm. Som sagt, hon verkar inte ha de problemen. Men man blir ändå så här orolig ifall hon skulle bli sjuk eller något sånt där. Att hon kanske har en tendens till att det kan bli så lättare än andra barn. Så därför var det skönt att ha ett sånt här larm för att vara säker. Åh, lilla gumman. Hej! Hej! Hur mår du då? Lite hängig. Annars brukar ju hon bli så jätteglad när hon ser mig. Men nu är hon lite hängig sådär.
Och då ser hon en kamera också i och för sig. Här sitter larmet förresten. Då behöver vi byta blöja, ser mamma också. Oj. Då behöver vi byta blöja. Oj, vad konstigt att vakna till en kamera med det ansiktet, va? Ja. Ska vi byta din blöja? Ja. Och jag hoppas att Winnie vill äta lite mer snart. Alltså hon har ätit så här mycket varannan, eller mycket, hon är ganska lite inne i maten. Men hon har ätit mycket varannan gång och jättelite varannan gång. Det var också en av anledningarna till att jag inte vet om vi kan testa de där flaskorna idag. Så här, introducera något nytt liksom. Men som sagt, jag visade ju hur de såg ut och allt sånt där. Och det är jättemånga barn som älskar dem. Alltså jag vet jättemånga som älskar de där flaskorna. Så att jag vet ju att många barn gillar dem. Men ska vi gå och byta din blöja, Winnie? Okej. Okay. Okej, larmet satt vi inte så bra. Det var nog därför det visade så låg grad också. Här ser ni hennes plåster också. Jag ville inte ta bort dem igår för att hon verkade ha ont, stackaren. Vad säger du, Inni? Ska vi byta kläder på dig? Jag har ju haft den här pyjamasen ett tag nu. Va? Ska vi det? Ja. Vem är det, spegeln? Är det Winnie? Winnie och mamma? Oj. Ska vi se, Winnie, om du kan ha den här? Hon är ju precis mellan storlek 56 och storlek 62. Eller så lik 1-3 månader eller 3-6 månader när det gäller Livly då. Men jag tror Livly är ganska litet i storleken. Så vi får se om hon kan ha det här. Vi kan ju prova. Annars gör det väl inget om man har lite för stora kläder när man är nog inte mår så bra. Nej. Det var jättefin. Alltså, sorry min röst. Ibland när man pratar med henne. Så vi sitter och myser här nu. Winnie har varit lite gnällig. Så hon är säkert inte så bra efter vaccinet. Lilla gullungen. Så jag vet inte hur rolig den här videon är. Men det är så här det är liksom. Det är lite upp och ner i vardagen och allt sånt där. Och jag vill vara en så ärlig kanal som möjligt. Så jag vill inte bara vloggarna och allt där, tipptopp och sådär, utan så här kan det vara. Stockholm. Du vet ju inte varför du inte mår bra. Knasigt. Ja, pappa kommer hem. Ja. Men hon verkar inte så glad. Nej, hon är lite hängig. Ja, är lite sjuk. Ja, är du lite hängig efter vaccinet? Ja, så här ser det då alltså ut när pappor tar på strumpor. Det är inte första pappan tror jag som tar på strumpor så här. Men varför tar pappor på strumpor så här? De går ju dit, då ska de väl vara där. Eller? Man kan inte ha dem här nere liksom. Då sitter de helt säckigt. Så trillar de av. Det är bättre för man har knästrumpor. Ja, det håller ju med. Du håller ju med. Du vill ha knästrumpor. Kommentera vad ni tycker. Vart ska strumporna vara? Men om du har strumpor som går upp till knäna, har du dem nere vid fötterna då? Det är jätteobekvämt. Ja, vad knasigt var Winnie. Vad knasigt. Oj. Mat. Och det okända. Vi håller på att ha en så här billig, nyttig och vegetarisk vecka. Vad säger du, Winnie? Jag tycker inte om det. Tycker du inte om det? Jo. Hej. Nu är det faktiskt dagen efter. För alltså, först tänkte jag nästan att jag inte skulle lägga upp den här videon. För att den är inte så rolig liksom. Men som jag sa ändå, så vill jag ju visa när det är lite upp och ner och det är inte jätteroligt jämt kanske. Men samtidigt så vill jag inte ladda upp jättetråkiga videor för det är ju inte kul att kolla på. Jag känner lite att de senaste vloggarna har blivit lite tråkiga. Fast den förra var rolig faktiskt tycker jag. Men hur ska man göra egentligen?
Det händer ju som sagt jättemycket i vårt liv hela tiden som det känns som att ni missar annars. Och det känns så här som igår till exempel när Winnie inte mådde bra, vad ska man göra? Man kan ju inte liksom göra någonting för att göra vloggen roligare, eller jag tycker åtminstone inte att man borde göra det, för att då vill man ju fokusera på henne. Inte hålla på att fokusera på att vara rolig i en vlogg så. Och så jag har något utslag här också för övrigt som är väldigt störande. Det har sett värre ut och börjar bli lite bättre, men jag fattar inte vad det är. Men idag verkar jag in i mål lite bättre i alla fall. Men jag kommer nog inte vlogga hela dagen, för då blir nog videon lite lång. Jag ville bara ta upp det här eftersom att jag inte avslutade igår eller något sånt där. Måste borsta håret. Men ja, jag ville bara prata lite om det och se hur ni tycker att man ska göra. Ah, ja. Nu ligger vi och myser här i alla fall. Morgonmyser i vuxensängen. Ja. Är du så duktig? Mår du bättre idag? Ja, vad bra. Posar du lite? Oj. Oj. Oj, rop, rop. Och just det, Winnie testade faktiskt de här. Jag kan lägga in en bild. Så att, nu måste vi tvätta den här. Eller diska. Okej, och Billitys flaskor går ju faktiskt att diska i diskmaskinen. Så det tänkte jag testa nu. Annars brukar jag alltid diska för hand. Men det är ju jättesmidigt. Så, Winnie har bytt om för dagen. Dagens outfit. Och jag sitter här och ska planera lite mat och vad vi ska köpa. Det här åt vi igår. För vi har ju som jag sa en så här billig, nyttig och vegetarisk vecka. Oj, en fläck, snyggt. Då har vi tagit massa ur den här boken. Och, men massa är skitäckligt och vissa saker är gott. Men ändå så här kul att testa.